Det här är ju slutrapporten i ett stort forskningsprojekt som Ratio har jobbat med de senaste 5 åren. Som handlar om den kompetensbrist och missmatch som finns på svensk arbetsmarknad. Och det här är ett problem för företagen, för näringslivet som inte kan hitta folk. Men det är också ett problem för individer som inte får jobb eller hamnar på jobb som inte passar deras utbildning och kompetens. Och långsiktigt är det ju faktiskt ett jättestort problem för samhället, för det här är resurslöseri och leder till lägre tillväxt och välfärd. Så jag vill nog hävda att den här frågan är den största framtidsfrågan för Sverige. Och det vi har gjort i det här projektet är att det är en rad olika studier, ett 50-tal studier med över 20 forskare under 5 års tid som sagt då, undersökt den här frågan utifrån olika aspekter. Och själva pusslet, det är en sorts sammanfattning, framtidsinriktad sammanfattning av våra resultat. Kompletterat med en del annan forskning också. Då är det ett pussel som består av 4 pusselbitar som behöver komma på plats för att vi ska kunna lösa den här kompetensutmaningen. Och den första handlar nästan självklart kan man säga om utbildningssystemets kvalitet, effektivitet och relevans. Och där vet ju många idag att vi har problem med kvalitet, vi har problem med effektivitet. Det är alldeles för många som inte klarar grundskolan. Nästan 30% av ungdomarna går inte ut gymnasiet. Vi har motsvarande problem faktiskt inom den högre utbildningen. Det vi trycker särskilt mycket på är 2 saker. Det ena är relevansen i de här systemen för arbetslivet. Och vår slutsats är att vi behöver förstärka relevansen. Vi behöver ha en tydligare koppling till arbetsmarknaden så att utbildningarna som man får också leder till jobb. Det andra är att i det här systemet så är yrkesutbildningarna underordnade och fungerar inte riktigt. Och det ser man vad gäller attraktivitet och sådana saker. Så det här är 2 saker när det gäller själva utbildningssystemet, och det är den första pusselbiten. Den andra som är kopplad till det här handlar om arbetsgivarnas medverkan och delaktighet i utbildningen. För att få till den här relevansen, för att få till praktik, arbetsplats, platsförlagt lärande och annat som är viktigt för att faktiskt bli kompetent. Det behöver arbetsgivarna vara delaktiga och ställa upp med praktikplatser och annat. Här finns det väldigt mycket att göra. Det finns en del goda exempel, till exempel yrkescollege och yrkeshögskolan där praktik är obligatoriskt och det finns en nära koppling. Men i övrigt så fungerar det dessvärre rätt så dåligt idag. Den tredje pusselbiten, förutom utbildningssystemet, förutom arbetsgivarnas medverkan, handlar om arbetsmarknadens funktionssätt. Och ska kompetensutmaningar och matchningsproblemen kunna lösas, ja, då behöver arbetsmarknaden fungera väsentligt bättre. Den behöver stimulera karriärutveckling, den behöver stimulera investeringar i kompetens, i utbildning och annat. Idag är det väldigt centraliserat, väldigt många löntagare får ingen karriärutveckling över livet. Det är väldigt oflexibelt. Och det här gör då att det blir en suboptimal, alltså en icke-optimal allokering av kompetens på arbetsmarknaden. Väldigt många hamnar på fel jobb, de är överutbildade, de är underutbildade, de är felutbildade faktiskt för de jobb de har. Så det är den tredje pusselbiten. Den fjärde, den är kopplad till den här, den handlar om uppdatering och fortsatt lärande. Det är så att den stora stocken av människor är de som faktiskt har ett jobb. Funnits på arbetsmarknaden rätt länge, men skulle kunna behöva utvecklas, läsa ytterligare kurser, bredda sin kompetens för att hantera digitalisering, globalisering, snabba förändringar. Här är det också ett eftersatt område i Sverige. Så den här pusselbiten är jätteviktig. Så tillsammans då, utbildningars kvalitet, effektivitet, relevans, arbetsgivarnas medverkan, delaktighet, arbetsmarknadens funktionssätt och fortsatt lärande och uppdatering. Det är de 4 pusselbitarna. Och får man det här på plats, ja, då är vi rätt övertygade om att de här kompetensproblemen ska kunna lösas. Och en liten spännande twist på alltihopa det här som vi har ett eget kapitel om i boken handlar då om integrationen av utlandsfödda av nyanlända. Och vi menar att det i princip är samma pusselbitar som är på plats där också. En kombination av utbildning för vissa där det saknas sånt, praktik, jobba på arbetsplats och lära sig språk, få social kompetens. En fungerande arbetsmarknad där trösklar och annat minskat, där man kan få en karriärutveckling. Och inte minst då en uppdatering och fortsatt lärande för de som redan finns på plats, så man över livet får en utveckling.
Så att vi har en optimistisk syn på integrationsfrågan, och det kanske är en av de viktigaste pusselbitarna i det här. Den här undersökningen och den här forskningen som vi har ägnat oss rätt många år åt nu. Det ska bli spännande att se hur politikerna och ansvariga att ta det här vidare. Det är ju så att det här kan inte bara lösas med ny lagstiftning och annat, utan arbetsgivare, skolledare, utbildningsinstitutioner och individen själv har ett stort ansvar för att få det här pusslet på plats helt enkelt.